Dansk som bjöd på rätt tydligt vad gäller målgörandet också. Camilla står med Sören Riks. Ja, men det stämmer bra. Stort grattis till den här segern, hörru. Tack så mycket. Du, vad är dina känslor efter att ha gjort 3 mål och så tittar du runt här nu? Ja, det är en fantastisk känsla. Hemmaplan, nästan fullsatt. Derby mot Häcken och jag har hattrick. Det känns underbart. Vad var det som gjorde att det flöt på så bra idag då? Nej, vi började jättebra i första kvart 20. Sen får det ju ett par som har stor betydning, kan man säga. Men andra halvlek får vi bra kontroll på bollen och gör någon bra mål också, så det var kontroll på matchen. Vad betyder det här nu för er del då? Jag menar, det pratas en del om att ni hade bara en seger efter uppehållet och få gå in och övertyga på det här sättet. Ja, det betyder mycket. Det är klart att vi måste ha en seger i det, ja, det fick vi. Och att vi vinner 4-0 ger bra självförtroende, så nu är det dags för att vi hämtar fler segrar i rad, så vi kör på nu. Tack så mycket, du ska gå och få fira med dina fans. Vi ska också